googla en till från 95. Då skickar ni på en match förut. Du fick bilden av han, va? Det är någonting så, alltså det är typiskt Andreas det. Ja, nu är jag skulle kunna köra den här sträckan en gång till för att inte förstöra något mästerverk. Nu är det tyvärr så att nu kan jag inte spara mycket mer av det här, så nu, ja, jag får ta bort texten, så först börjar vi nu. Andreas. Mm? Jiggeri! Jag kan säga så mycket som så här att jag har två stycken pallar med oljetunnor på flaket på lastbilen, och sen så har jag ett släp bak efter med två pallar till. Skickar upp lastbilen i Heiger, vet ni, lastbilen, puff, sticker iväg. Sen är det ju is på vägarna här med, så det är väldigt lätt att kunna få planing, så... Det är som att försöka att trä på en till kondom, alltså när man är på omgång två, det går tamme fan inte. Omgång två, är det en sån jäkel? Fan, jag somnar ju i mitten första, så att det går inte. Krenis. Nej, fan, jag kan hålla på i en och en halv timme, ja. Ja, det får du skriva i ditt TV. det är nästan fan med bud på det. Men vad fan, man är ju umtjur. Jag är riktigt tjurskall med emellanåt, så. Oj, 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 vad fint det blir! Nu kan jag hålla på, nu kan jag titta på det nästa verket lite längre. Nu har det blivit en ytterkant runt om alltihopa, så nu kan jag ta... Jag är själv på gården. Det är aldrig min som är kvar där. Va? Det är bara... Eller, men alltså, kör det dit. Ådepålen. Och där kapar vi av huvudet, hela vägen runt. Mm. Det blir ett jäkla grönt kejsarsnitt här. Ja, jag får jävligt ont. Och där är hela huvudet borta, så är det bara översidan kvar. Nu jävlar det. Det här blir gött. Det här är gött. Ja, oh, jesus alltså. Nu vet vi hur de små pojkarna i Indien har det. Där är snarlen borta! Och där är den borta! Där är den väck, kära vänner! Hela potatisåkern är färg! Vad bra! Vänta, medien. Jag tar en Excel. Ja. Ja, men vadå? Jag kan väl inte rå för att jag är tjock heller? Men Excel behöver inte alltid vara extra large. Det kan vara extra liten. Hö. Ja, men det är så. Vad betyder det här då? Ja, men det, alltså jag skulle precis säga det. Alltså typ som så här att ja, men när min morfar går på Dressmann och handlar kläder, då så alltså då så måste han ha storlek SE. Stor relevant. Eller nej, SJE menar jag. Stor jävla elefant. Mm. Vad är han så runt om magen din... Din gubbe? Min morfar, ja. Ja, ja men alltså tro mig, han försöker då få bort den här kulan alltså. Jag väntar på att Anton får... Ja, men jag väntar på att han får köra färdigt den sträckan och vända så att inte vi krockar. Ja! Det är det som genererar pengar. Men. Ja,
Det där lät så fel. Det var meningen också. Ja, det var lite orättvist. Det var det. Ja, men du ska inte vara avundsjuk. Du har ju ditt, du har ju din lilla flört. Du, för att inte säga mycket Va? Mer än så, så har ju du din lilla flört. Så att Va? Du, ja, så att du ska inte säga, du ska inte säga något, Anton. Kommer du mellan här? Ja, Anton, jag trodde du syftade på mig först. Nej, för fan, inga brudar, vi var ju lags med mig inte. Det finns nog någon för alla, så du säger. Har du inte hört det? Mister man ens, då kommer det 1000 åter. Och när du väljer det kysser man en, är det 1000 som gråter. Ja, jag vet, min mormor brukar säga det där. Nej, inte alls vad jag tänkte säga. Hej. Nej, men så är det. Jag får se. Om du mister en så står det 1000 åter. Och om du väljer en så står det 1000 gråter, tänkte jag säga. Ja, men... ja. Men det är ju samma sak. Same shit, but ändå inte. Ja, men Eva... Oh. Men du, alltså spelet hackar till så där. Ja, skyll på det. Ja. Har du tömt snart, Andreas, eller? Ja, jag har tömt. Jag är helt tömd. Jaha. Då drar jag. Okej. Okay. Jag ropar på dig när jag är full igen. Du ville bara ha lite sällskap sådär. Jag tror jag ska ta an utsidan här. Du vet, det är bara så här, det är väldigt så här, ja, lite så här one night standaktigt och bara tömma sig och sen sticka. Jag vill ha lite eftersällskap. Jaha, så ska jag ha kvar där. Ni bara sitter away, sitter away, sitter away, sitter away, sitter away. Helvete vad stor du har, Anton, jämfört med mig som har lite mindre. Du är fan både stor och bred. Men min är längst. Ja, din är längst. Och folk tycker att jag är snuskig. Ja. Det är 85%. Jag ska se, hur mycket har Andreas? 62. Så snart har jag 69. Ja, men då är det ju fullt. Hörrni, jag kan ett blondinskämt, ja. Hit me with it, blondinskämt. Får vi se om vi har hört den eller inte. Ja. Men Andreas, du klarar det ju hit. Kanske. Jag ligger på 77 nu. Kör nu, Freddy, får vi se. Ja, varför kan inte blondiner räkna till 70? För när de kommer till 69 har de munnen full. Ja. Bam! Nu är jag tömd.